Den här videon är otroligt spontan och nu kanske inte är den bästa tiden för mig rent så att göra en video. Men jag vill bara testa och se hur det känns helt enkelt. Senast som jag la upp en video här är typ 10 månader sedan eller vad det stod. Och jag pratade på engelska och det var hela tiden new try. Och allt sånt liksom. Mitt hår är jämnlångt, det är bara att det inte ser ut så här för att det är mörkare i botten. Eller det heter inte botten, men skitsak samma. Yes. Ljuset är som det är. Det är dock lite så här höstmysigt. Så det är i alla fall positivt. Så hoppas att ni står ut med det. Vad säger man? I nuläget mår jag inte alls så bra, tyvärr. Jag är väldigt utbränd. Som jag ser ut nu ser jag absolut inte ut i morse. Det var en väldigt, väldigt, väldigt tung dag idag. Men sen har jag bara suttit och målat. Alltså jag har målat saker och sen jag håller på med dekoupage. Så jag har suttit med det här i flera timmar och fått väldigt glädjande besked, så that's why I look like this now. I morse såg jag inte i närheten ut så här och jag kunde inte prata typ någonting. Just, alltså det har hänt så sjukt mycket sedan min förra video. Och jag vet inte riktigt vart man liksom börjar eller alltså vad som behövs och inte. Men jag är väldigt utbränd och det är inte på grund av jobb utan det är psykiskt. För jag är oduglig på att återhämta mig. Och så har jag fyllt 30 och vad har hänt med min aktivitetsersättning som har gått ut? Så att det blev inga pengar där och alltså det har varit kaos med pengarna, där det är det fortfarande för att jag måste dra in ekonomiskt bistånd och Försäkringskassan och det är hemskt rent ut sagt. Så ja, jag tänker inte prata mer om det för att jag orkar verkligen inte göra det. Yes. Jag tänkte bara liksom nu ge en snabb överblick, tänkte jag. Jag har sjukt mycket stöd från Daniel som är helt fantastisk och hjälper mig på jättemånga sätt. Så jag är sjukt tacksam för honom. Verkligen. Och även mina föräldrar som är guld. Det har de alltid varit, men nu ännu mer liksom. Jag kommer åka ut till dem igen och bo där ute på landet. Så att jag bara liksom sover ordentligt, äter ordentligt och kommer ut. För att när jag är hemma så jag äter inte. För att jag vill inte riktigt. Jag glömmer och alltså ja. Jag mår väldigt bra av att vara på landet. Så yes. Alltså jag har varit där ganska mycket till och från. Det är 4 mil dit ut. Men yes. Och nu har jag lim överallt på mig själv. Men. Och så har vi lite servetter här. Alltså jag kör dekoupage med servetter och vad heter det? Vad heter det? Det heter inslagspapper. Så hej, jag hoppas jag kan dela lite sånt sen när jag blir klar. Jag vet inte om jag ska visa en av sakerna. Det kanske inte ser bra ut i bild. Men. Det är kul i alla fall. Men ja. Vi får ta det senare. Yay! Nej, men jag kommer ihåg att förut så, alltså jag älskar att spela in videos och modella och allt det där, men jag har inte gjort det alls sista tiden och jag saknade. Spela in videos gjorde jag en del när jag inte mådde bra. Så därför tänker jag att man testar. Plus att det är inga krav. Det är liksom. Alltså det är bara jag. Jag väljer vad jag vill prata om och inte. Jag filmar bara om jag vill eller inte. Alltså, det är inget så. Jag tror det kan vara en bra terapi bara helt enkelt. I hope so. Alltså det är sånt som märks såklart. Yay. Och jag kommer enbart göra videos på svenska. För att
Det har hänt väldigt mycket. Så jag håller mig till svenska nu för tiden. Det är skönast, det är enklast och det är mer jag. Så yes, simple as that. Sen sist, ja men det är typ 10 månader sedan. Ja, det är väl typ 8-9 månader som jag har varit på, jag är arbetstränare på ÖB. Och det seriöst det bästa jag gjort i hela mitt liv. Så jag satsar på att bli kvar där. Jag tappar väldigt lätt tråden och orden och allt möjligt i nuläget. För det hänger ihop med utbrändheten. Så det blir väldigt mycket så bara, va, okej. Like that. Och man blir väldigt frustrerad för att man liksom inte hittar och kan prata ordentligt liksom. Men det är bara accepterat. Det är så det är nu. That's it liksom. Yay. Ja, jag vet inte hur jag ska säga just där mer, men yes. Nu är i alla fall hösten på väg och jag älskar hösten för att den är så, alltså, det är mysigt. Det är frisk luft, det är fint ute, det är friskt, ja det sa jag precis. Just nu är det typiskt höstväder och att det bara regnar och inte alls mysigt. Men yes, så det är härligt i alla fall. Jag tänker inte klippa den här eller redigera den här videon någonting för att jag orkar inte. Och då behöver man inte göra det. Sänk bara stället liksom. Jag tänkte bara säga liksom hej igen typ. Och så låst sida. Nej men alltså. Det här som jag är väldigt, väldigt ärlig. Väldigt öppen. Vill hjälpa andra även från min egen resa liksom. Det här är en tung resa som jag håller på med nu. Jag delar där jag orkar och alltså simplast liksom. I alla fall väldigt, väldigt roligt att spela in igen. Så jag hoppas att det inte blir en press utan att det bara blir positivt. Hoppas att det är någon som tycker det är roligt att kolla på kanske. Let's see about it. Är det något mer som har hänt än tusen saker som alltid i mitt liv? För att jag är såhär, liksom. Nej men, nu börjar jag bli trött av den här lilla pratstunden. Men yes, vi får se hur det utvecklar sig. Ni får ha en superfin kväll. Eller om det är en dag eller vad det nu är när du kollar på det här. Så ta hand om er och akta er för väggen. Bokstavligt talat. Dit vill ingen liksom. Så yes. Ta hand om er som sagt. Mår ni dåligt så sök hjälp för att det finns hjälp. Psykiatrin är fantastisk. Alltså, jag har väldigt bra erfarenheter av dem i alla fall. Jag är jättetacksam för dem. Så yes. Men som sagt, vi hörs en annan gång så ha det bäst så länge.